Och är det Skålers möte med Thomas von Brömsen? Ska vi se nu. Thomas, kan du gå på händerna? Nej. Spelar ukulele? Nej. Byggtala? Nej. Men kan den här? Att den kanske är för gammal. Kan du något annat? Nej, det är den. Det är den. Kok, förstå. Hur var det? Be or not to be, that's a question, but not to me. 'Cause I know I'll always be in love with you. I see that you're the one, and I'm positive you'll agree. 'Cause I'll always love you just the way I do. I would put it like Mr. Romeo when he entered the balcony. He said, Juliet, my fiancé, how would you like to marry me? To be or not to be, that's a question, but not to me. 'Cause I know that very soon we'll be happy, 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 happy. Seems like 2 months, though I met her tonight. Everything told me it would work out all right. So I asked her to act out what was there in our heads. No need for games, just hop into bed. And that's when I said, get on with it. Let's get it done. Life is made up for moments, now why miss this one? So get on with it. Before it's too late, we know where we're going. There's no, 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 no need to wait. And that's when she said, let's take it slowly. You don't really know me. If we make it holy, maybe it will last. What is your hurry? You've no need to worry. The one thing we know is that time, time, time goes too fast. It worked out so well, I got her moving in. The permanent thoughts already begin. I said, you are the woman that I want for my wife. So let's set a date and get on with our life. And that's when I said again, get on with it. Let's get it done. Life is made up for moments. Why miss this one? Get on with it. Before it's too late, we know where we're going. There's no, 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 no need to wait. Once again she said, now let's take it slowly. Still you don't know me. If we make it holy, maybe it will last. What is your hurry? You've no need to worry. The one thing we know is that time, time, time goes too fast. I don't know what happened as we moved along. All of a sudden, it came out all wrong. She said, I'm sorry, but let's not drag out the end. If we split up now, then at least we'll stay friends. And that's when she said,
Get on with it, let's get it done. We've had our moments, don't prolong this one. Get on with it, we know it's too late. We know it's all over, there's no, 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 no need to wait. And I can still hear me say, now let's take it slowly. You know how you know me, once it was holy. Now don't give up this fast. What is your hurry? You've no need to worry. The one thing we know is that time, time, time goes too fast. Tack ska ni ha. Och nu ska jag gärna vilja försöka spela lite stycke klassiskt på gitarren. Men innan ska jag bara liksom stämma gitarren. Här har jag en gitarrstämautomat, som det heter. Det finns en mycket liten japan som sitter där inne och säger hoda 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 hoda. Ja, det här är ett stycke som heter Gitarr Intermezzo nummer 317 ur en svit som heter Gitarr Intermezzi, som igen är från ett verk som heter Gitarr Inte Alls. Här kommer Gitarr Intermezzo 317 i A-moll, Opel 42. För gitarr och fagott. Fast fagotten har jag glömt. I have forgotten fagotten. Ursäkta, jag avbryter mig själv. Men det är för jag vill komma med ett litet bekännande. Ja. Det är faktiskt så att det som jag har suttit här och spelat, det är mycket lättare att spela än ni tror. Ja, det är klart, jag vet inte hur lätt ni tror det är. Men jag kan föreställa mig att där sitter någon där nere och säger hej, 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 man. Gör läckad gitarrspelare. Höjdare på gitarr. Aj, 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 jajamän. Men det är mycket lättare. Det är egentligen, det är bara, man ska öva. Man ska öva mycket. Träna och öva. Men när man kan det, då behöver man inte tänka på det man gör emellan man gör det. Då är det lätt. Jättelätt. Helt enkelt, jag kan sitta här och spela precis samma bit och höra hur ni mår här. Jag kan också berätta någon rolig historia. En man kommer till läkaren och säger: doktor, det är något fel på min mage. Så är läkaren: om ni knäpper skjorten upp i halsen, är det ingen som märker det. Det är en annan som säger: doktor, jag är så himla trött, är det någonting jag kan ta? Ja, ta en taxi. Det är en som säger: doktor, tror ni jag överlever? Ja, men jag skulle inte rekommendera det.
Det är... Ja, tack. Nej, egentligen... Egentligen är det så här att det att man inte behöver tänka på det man gör emellan man gör det. Det ser man också hos politikare. Har ni tänkt på hur ofta man hör politikare som svarar precis samma svar på 10 olika frågor? Men det är för att de gör det övertygande. Och för att de inte behöver tänka på det de gör när de gör det. Och de kan, många av dem, göra det så övertygande så den som frågar har glömt vad de har frågat. Och det är det som är showen. Det är det som är showet. För det ska se svårt ut. Och där närmar vi oss det som är det väsentliga. För därför ser man ofta gitarrister, klassiska gitarrister och pianister som sitter så här när man spelar. Ofta får man skaka på huvudet för det övergår det man själv kan klara av skönhet. Men egentligen tänker pianisten på något helt annat. Nästa gång ni går till klassisk konsert så försök att tänka på vad pianisten tänker på. Då blir det mycket roligare att gå på konsert. Jag kan avslöja vad jag satt och tänkte på när jag spelade det här från början. Jag satt och tänkte på att det ska bli underbart att komma hem och få lite nattmacka och komma i säng och sånt där. Och vad angår sådär, ska man inte tänka för mycket på sådär när man gör sådär. Då går det helt åt skogen. Så är det jag personligen tänker på att spela gitarr. Då går det mycket bättre. Det är därför jag är så bra på gitarr. Jag menar, om jag skulle sitta här i medan jag spelar på gitarren och tänka på var på gitarren jag ska sätta fingrarna, då skulle det gå helt. Once was an ugly duckling with feathers all stubby and brown, and all other birds in so many words say, quack, get out of town, quack, quack, get out, quack, quack, get out, quack, quack, get out of town. And he went with a quack and a waddle and a quack in a flurry of the eiderdown. That poor little ugly duckling went wandering far and near, but every place they said straight to his face, wah, get out of here, wah, wah, get out, wah, wah. Get out of here. And he went with a
and a waddle and a and a very unhappy tear. All through the winter time he hid himself away, ashamed to show his face, afraid of what others might say. All through the winter in his lonely clump of weed, till a flock of swans spied him there and suddenly all agreed, yet a very fine swan indeed. A swan? Me a swan? Oh no, go on, I'm not a swan. Well then take a look at yourself in that lake and you'll see. And he looked, and he saw, and he said, why, it is me, I am a swan, whee! I'm not such an ugly duckling, no feathers all stumpy and brown, for in fact these birds in so many words sing, the best in town, the best, the best, the best in town. Not a quack, not a quack, not a what, not a quack, but a glide and a whistle and a flurry wide back and a head so noble and high. Say, who's an ugly duckling? Not I. Och nu till slut en ny text som jag hoppas jag kan komma ihåg. Den är på franska. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Det var första verset. Andra verset är precis som första verset. Så jag går direkt på tredje verset. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Det måste vara något fel där. Jag ska bara kolla lite. Vad fan är det? Vad är det? Vad är det? 可都有花到啊可都有花菜可都有花菜可都有花到啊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 可
Yeah, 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 yeah. Välkommen! Hej då, tack. Ja. Man får lust att prata engelska när man pratar. Yes, yes. Yes, yes. Eddie, you ready? Vad vill du spela? Basin Street Blues. I vilken tonart? Ta den i B. B som basin? Ja. Okej. Okay. Yeah,
Hej på dig von Bremsen. Hejsan Eddie Skoller. Var rimmar man på Bremsen? På Skoller rimmar noller. Nej, det var det. Det var för lätt. Ja, det är inte rätt. Ta du nu och spela på din klarinett. Det är du som ska fortsätta. Nej, vi kom överens om att det var du som hade sticket. Jag kunde inte det sa vi ju innan. Nej, jag... Ja, men vi snackar om detta här utanför. Att... Men vi kommer dit, för det kan inte jag. Okej, okay, då tar jag det. Du sa stick, du. Jag tror jag skulle gå. Ja, men... Thomas, jag... Men vi förstod ju varandra. Jag är besviken, jag kan inte sticket. Nej, men det, vi sa ju det där ute. Da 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 da. Och så fortsätter du. Nej, för jag sa, och så kommer jag minns precis vi sa så. Ja, men jag vet precis vad vi sa. Nej. Det var liksom jo, det var ju du som. Jag har ju ingen utbildning på detta. Du kan ju det här. Men du sa ju det. Är någon här som kan sticka? Da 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 da. Nej. Ska vi tänka oss det då? Ja, hur många takter ska vi tänka? 8. Okej, 8. Där då. Ja. Fan vad det svänger. 7. 7. 8. Förlåt, jag frågar. Den här danske fotbollsmålvakten Peter Schmeichel... Är han bror till George Michael? Eller? Nej. Nej, jag bara. Ha, är det... På det Rickman, go home. Är det... Stick betyder alltså, det kan betyda det också va, stick alltså, men det är ju stick på låt också, vi kan ta det sen. Du, Eddie, jag, alltså det här, du spelar gitarr, jag är så avundsjuk på det, alltså, det här med entertainer alltså, jag känner det, jag saknar det på något sätt. Att kunna, jag tycker det är så fräckt att kunna ha en gitarr och liksom småstämma och så pratar man en tid och berättar lite grann och så går det hela tiden. Kan inte du, är det svårt eller? Nej. Egentligen, det är en fråga om timing, liksom. Man ska veta vad man ska säga på rätt sätt, på rätt tid. Ja, ja. Du vet. Timing, just det. Ja, det timing, vet jag. Ja, precis. Gammal svenskt ord. Ja, just det. Det är en sån här gammal norrländsk. Kommer väldigt långt uppifrån. Timing, jag pojkar, jag ska hynta ut av timing. Jag vet, och anar vad du menar. Nej, känner du historien om timing? Nej. Det är... Okej, nu får jag liksom förklara publiken vad timing är. Nu är du journalist och jag är artist. Ja. Och nu ska du fråga mig, Eddie, vad avser du själv är liksom den viktigaste grund till din stora succé som entertainer? Ja. Jo, du Eddie, alltså vad anser du vara den viktigaste orsaken? Min timing. Försök det. Ja, just det. Det är en bra grej för dig att ta, tror jag. Mm. Okej, okay. Nu är jag journalist, du okay. är ja. Artist. Okay. Du, Thomas. Min timing. Jag måste vänta till jag har ställt frågan liksom. Jag fattar inte vad. Plötsligt är det bara liksom, det bara försvinner alltid. Du måste ju fråga först innan jag svarar. Okej. Ja. Ja, visst. Du, Thomas. Vad avser du själv är liksom viktigaste grunden till din stora framgång som entertainer? Min utstrålning. Timing! Ja, just okay. Det. Timing, just det. Men ser du, det är inte bara det med att med timing det gäller som entertainer. Det är också det att man må veta vad man ska säga och vad man inte ska säga, liksom.
Vilka historier man kan berätta, vilka man inte ska berätta. Jaha, du menar, ja. Till exempel om man kan ta, den här historien får man inte berätta. Det är två killar som ligger på sjukhuset och så säger den ena till den andra. Vad för fel är det på dig? Så säger den andra, jag har prostata. Prostata, vad är det? Jag pissar som du snackar. Det får man inte berätta. Det är klart. Det förstår att den får man ju inte ta. Alltså. Nej. Det är för att man säger, fan vad jag luktar, vad du ätit. Jag har inte ätit, jag har sketet. Den kan man inte ta. Nej, för att det är bra att kolla var det ligger liksom. Kanske det finns en gammal låt. Långt ner i Dala där björkar står vit, där kom det en kråka och släppte en skit. Då skyndade sig Kolle med gaffel och kniv och pippra och salta och tog sig en bit. Och den kan man inte heller ta. Då tror jag vi ska gå vidare, Thomas. Kanske en sjunga eller någonting. Ja, vi ska kanske ta en sång. Ja. Men jag kan lära dig för ser du... Det här med gitarren. Ja, gitarren. Ja. För jag börjar också tänka på det här med att spela klarinett. Men det är så svårt att snacka när man... Precis. Ja. Du tar ordet ur mun på mig. Ja. Jag försökte också, det är lögn i... Men om jag skulle lära dig det som liksom var första sången jag lärde mig. Mm. Det var Tom Dooley. Tom Dooley. Ja. Är det någon som här som kommer ihåg Tom Dooley? Ja. Jag tror alla som spelar gitarr, eller något instrument för övrigt, de har lärt sig Tom Dooley. Och då, jag kommer, men det gick så här. Hang down. För det är liksom bara två grepp liksom. Det är mycket enkelt. Ja. En finger kan man klara sig med där. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head. Och då blir det svårt. Ja. And det är därför det är mycket stort upp mellan and och cry. Yes. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Poor boy, you're bound to die. Och så tillbaka där. Du vet, det är med gitarren som franska. Det är mycket enkelt att lära sig. Häst heter cheval och så där är det hela vägen. Om man kan de två greppen. Vet du hur en hungrig häst gnäggar? Nej. Det är dålig tajming. Thomas, jag tänkte du ska... Jag sa häst på. Ja, häst, ja. Cheval. Det var det för jag kom att tänka på liksom. Ja. Jag tänkte på att man blir inte entertainer av att stå där, men du måste liksom upp på pallen och ha gitarren. Vill du försöka med Tom Dooley? Okej. Okay. Får du ta? Kom här. Åh, god tid. Är det så högt? Bara. Ta det helt lugnt. Ja, visst. Ja. Snacka gärna med publiken liksom. Ja, visst. Du ska sjunga en gammal visa som hittar på Nordjylland. Och den går ungefär så här. Och detta hållet. Ja, okej. Okay. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and... Nu kommer den. Try. Var rätt? Det var rätt! Ja! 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 Hang down your... Head, come. Ska man få sätta sig? Ja, då. Hang down your head, Tom Dooley. Poor boy, you're bound to die. Ja. Ja, nu får jag se. Om vi tar... Du har något att koncentrera dig om, bara liksom... Okej. Okay. Säg någonting till publiken. Har ni det bra? Okej, klar. Mm. One, two, three, four. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Jag tror med hjälp om du sätter in hang, istället för att säga hang down your head, Tom Dooley. Sätt in liksom, synkopera lite. En lucka där. En lucka där. Hang down your head, Tom Dooley. Det svänger mer. Det svänger mycket mer. Det hör jag direkt. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Poor boy, you're bound to die. Aj, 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 aj.
Du ska stanna nere. Jag stannar nere, så, ja just det. Pop, are you bound to die? Två stämmer, ja. Nu kan vi gå vidare i steg. Ja. Du, nu ska vi göra en liten koreografi. Är du galen? Ja. Så att du tar, ska jag hjälpa dig med gitarr? Ska jag ner från detta? Ta det. Ska vi sätta... Ska vi dansa lite? Ja. Det ska vara lite Hollywood över det här. Ska du se. Se här, här. Ska vi se här. Sätter vi den här. Kom, nu går vi tillbaka. Ja. Ska vi stå här? Jag ska stå här. Ja. Okej. Okay. Och sen... Oh. 2, 3, 4, 5. Ja, nu tar vi. 1, 2, 3, 4. Hang down your head, Tom. Do only. Hang down your head and cry. Det är bra, gott. Hang down your head, Tom. Do only. For boy, you're bound to die. Jag ska stanna kvar. Ja, innan nere. Nej, du går upp och över ner. Ni får gärna vara med. Ja, det är lättare. Skulle underlätta lite. Ja, vi sitter nu. Ni får gärna sjunga med. Okej. 1, 2, 3, 4. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Poor boy, you're bound to die. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry. Oj. Ha. Så bra. Det går bra det där, tror jag. Det är det sju. Ja. Cheval, hela vägen. Ja. Du, Thomas, hur började det hela för dig? Ja. Det började väl med att mamma och pappa låg med varandra någon gång. På, det är så... förmodligen en vinternatt någon gång, 1942. Kallt ut och du vet, och så på den vägen är det. Sen så ja, sen växte jag upp då. Jag bodde i en backe på Räntmästargatan. Så jag är född mellan himmel och jord. Nej, det ska man inte säga. Men där växte jag upp och sen kom jag in på scenskolan och så hamnade jag här. Det var mycket fort till sist. Ja. Jo. Men jag har aldrig velat det här med teater. Jag vet inte hur det kom sig riktigt. Pappa han målade lite grann, tavlor. Målade. Men jag har aldrig gått i mammas kläder och klätt ut mig och sådär. Det har du aldrig gjort? Nej. Det har väl du förstås? Nej. Nej, inte det har inte du heller, nej. Nej. Det var mina kompisar sen på gymnasiet faktiskt som tog mig i kragen och föste mig fram till sceningången. Lite överdrivet, men det var så det gick till. För jag visste inte vad det skulle bli och så kom jag in då. Efter ett par gånger. Så du var inte, när du var liten var du inte sån här som skojade med allt och gjorde, nej. Som bara spelade teater? Nej. Nej, jag var sån där så att, fick jag höra efteråt att mamma hade satt mig, jag var 4 års ålder, satte mig i sandlådan. I ett hörn där, med en hink och spade antagligen. Sen kom jag tillbaka efter 4 timmar och satt jag kvar där. Jag vet inte om man ska ta det positivt eller negativt. Jag håller på att reda ut detta nu för närvarande. Och jag är med lite grann i den där revyn jag spelar om hur det var när jag var liten, va? Ja, du har skrivit en revy. Ja. Så där har du skrivit mycket om det. Det är faktiskt en bra idé. Menar, det är inte så många som har tänkt på det. Ja. Bara skriva om... Hur det var när man var liten. Ja. Jag kunde inte skriva så då. Det enda jag hade aldrig skrivit en revy förut. Jag visste inte hur jag skulle göra. Så jag tänkte jag börjar med det då. Jag har inte med vinternatten där innan. Men jag... Men du har med något nummer från ja, just det. Om barndomen. Ja. Räntmästargatan. Ja, då. Just. Ja. Ska du tänka dig att ta det? Ja, jajamän. Gärna. Det är vintrarna man minns bäst. Det är konstigt. Eller så var det i mitt fall. Hur var det för dig? Också det. Ja, vintrarna. Fast vintrarna är inte samma i Danmark som det är i Sverige. Har ni snö? Inte mycket. Nej.
Den första snön. Kommer du ihåg den? Den första snön kom kvällen för julafton den 23 december 1949. Det snöade på Räntmästargatan för första gången i mitt liv och jag var 6 år. Jag minns inte själv vilket år och vilket datum det var. Det har mamma och pappa berättat för mig efteråt. Jag minns bara snön och hur vi åkte i backen. Kommer ni ihåg hur det kändes? All mat var görgod. Utan bruna bönor. Och man åt som en varg och man var så trött så knäna darrade under köksbordet. Och i köket var det varmt som i en bakugn så kinderna glödde. Och undertröjan korvade sig på ryggen. Och klia. Och klia. Och klia. Och det var sådana små svarta kon insydda i den. Var de som klia antagligen. Jag vet inte vad det var för material men ja. Krimplin. Jag vet i alla fall att det var samma material som man hade i livstyckena som man hade innan. Som klia ännu värre alltså. Och så minns jag att mina storebror så de fick gå ut igen. Så jag fick tjata mig till att få följa med ut. Och vad äckligt det kändes att köra händerna i de genomvåta vantarna. Och pälsmössans öronskydd var också bedrövligt blöta. Och så en sista iskall smörgåstugga medan kälken dundrar ner för isbacken. Kommer du ihåg det killa i magen? Hur fartvinden fick tårarna och strömmarna för kinderna. Och hur smaken av snor, ost och margarin blandade sig i truten. Och hur man svalde. Och hissnade och skrattade och gallskrek bland de andra nattsvarta garningarna. Och ibland kunde man se en kamrats ansikte lysa till under en gatlykta för att genast försvinna igen. Alltså vilken fröjd. Vi bodde på tredje våningen. På första våningen där bodde tant Nyberg och hon var så vansinnigt nyfiken så hon hade öron som elefanten Dumbo. Och hon öppnade alltid dörren för att lyssna och se efter vad det var som gick förbi. Men hon stängde alltid dörren igen. För att ingen skulle upptäcka henne. Och då minns jag då skällde alltid hunden. På andra våningen där bodde farbror Gunnar. Han spelade horn i Frälsningsarmén. Och så var det gubben på gården bredvid som alltid var ute och såga ved. På nätterna. För han orkade inte vara hemma hos sin lea tjej. Sen så var det Yngve i tobaksaffären. Han hade polisonger och var känslig. Och det sades att han spelade fiol på sin fritid, men jag vet inte. Sen flyttade in en gösnygg tant på andra våningen i huset mitt emot. Och där var det alltid olika fabbröder att hälsa på. Hoppsan, hoppsan. Okej. Sen så var det göttaffären och mjölkaffären på hörnet, fiskaffären och järnaffären och Nygrens fiseri. Och när de satte gatsten så lyssnade vi till dörnet. Det låg en kemikalieaffär bredvid ett bageri. Yeah man, hip hop, yeah, brother, yeah, yeah, yeah. På söndag klockan 1 gick vi på matiné. Men de som gick till Smyna, de fick inte följa med. Chappie, Johnny Weissmuller och apan hette Sketa. Den sötaste i klassen, hon hette Margareta. Rent and rent. I'm a street fighter, man, yeah, brother, give me that, yeah, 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 yeah. Dig that down to the earth, man, yeah, yeah, shit, man, yeah, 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 yeah. Dig that, man, Yeah, man, dig that, nice. Oh, my God. Rappa på, rappa på, allt vad tygen håller. Nu över till Eddie Skaller. Oh, yeah, yeah. Hur har du det med att bli sån här kändis? Min timing. Det. Alltså. Ja, just det.
Nej, men du, jag har intrycket av att du är en sån här mycket blyg person. Ja. Som man egentligen tror att det gäller väldigt många av oss. Så plötsligt blir man sån här, det är paradox i plötsligt blir sån här kändis. Alla känner igen. Och. Mm. Hur har du det med det? Om du bara visste. Ja, det var ju svårt i början naturligtvis att vänja sig vid det. Från att leva ett normalt liv så att säga till att plötsligt alla vänder sig om. Och, där är han, där är han, där är han. En gång kom det fram en tant på Avenyn, det glömmer jag aldrig. För hon tittade mig inte i ögonen utan hon hade siktet inställt på överarmen ungefär. Och så gick hon fram och så tog hon i armen så. Och så klämde hon lite och sa, det är han, kom! Och det kändes väldigt egendomligt, måste jag säga. Som man var en vas eller jag vet inte. Ett föremål, sådär. Det var, annars har det varit, ja, det är en vanlig sak. Det är liksom att man får göra sig lite beredd på att... Det här med att klä ut sig, du sa att du har aldrig jobbat med det när du var barn. Och nej. Ta på mammas kläder och... Men nu tar jag igen det hundrafalt i den där revyn alltså. Det har blivit så, jag gör, jag vet inte, jag springer som en tätting bakom scenen. Det är rätt bra för jag slipper motionera. För det är det värsta jag vet. Och ja, så att jag springer bakom scenen och gör byten så det bara donar om det. Det kan ju vara rätt käckt. Tack. Och där gör jag, ja, jag gör en massa figurer. Jag gör min du får egen. Akta dig för den, nu har du mikrofonen där så om du tar... Jag får inte prata för att prassla det i, utan Eddie får prata medan jag sätter på mig. Jag får prata om Thomas. Det han gör nu det är ett försök på att visa timing när man har utklädd. Och nu ser vi att Thomas tar ner. Varför, ja, nu ska jag inte fråga det för du kan inte svara. För du får inte svara för mikrofonen funkar inte. Men nu kommer det en mikrofon där så småningom. Den sitter på kavajen. Mycket smart. Nu kan du prata igen. Ha. Många herrans år sedan som jag gjorde den här figuren. Att, det är en gammal figur egentligen som kom till någon gång på 1800. Nej, men det var på 79 någon gång kanske. På Folkteatern i Göteborg. Där vi spelade en pjäs som heter Lyckolisa av Agneta Pleijel. Och där skulle jag spela en rättegångsbekänt. Vill du ha lite? Nej, jag har det. Och då sa jag, för att klara den här rollen så ska jag be att få ett par löständer och så en studsmatta. Och så en stol fastspikad på väggen. En studsmatta? Ja, en studsmatta. Han skulle bara ingripa handlingen då och då, den här rättegångsbekänten. På vissa givna signaler i pjäsen då. Och då hade jag tänkt mig att stolen satt fastkletad uppe på väggen så var studsmattan nedanför. Så varje gång jag skulle in i handlingen så gick jag på musik, Big Noise från Winnetka. Du vet den där. Och så hoppade jag varje gång ner på doink, doink. Och så kunde jag liksom gå på musiken in i handlingen varje gång. Och så tillbaka doink, doink. Och det blev så roligt. Och det där var ju vansinnigt roligt så jag kände att alla kan gå hem så här kan jag hålla på nätterna igenom bara. Och då föddes den här figuren, för då kom det någonting inuti som jag inte visste riktigt vad det var faktiskt. Som bara tog över. Och jag får väl gå i terapi så småningom och se vad det är för någonting. Men än så länge jag tycker det är roligt att göra den så tänker jag hålla på. Men hur den där mekanismerna, det vet jag inte riktigt vad det är. Alltså. Att det är någonting som... Så bara tar över så kan jag nästan inte styra det ibland. Alltså, utan han hittar på saker som jag inte riktigt har kontroll på faktiskt. Nu ska inte du sitta och skratta åt mig. Jag har fast anställning om du vill vända. Ursäkta, förlåt mig. Ursäkta, på kväll. Ursäkta, förlåt. Sitter ni där bak? Det är de billigaste platserna. Och självklart, jag menar, alla har ju sitt. Jag ska säga så, jag arbetar egentligen på Park Avenue. Eller rättare sagt restaurangen. Belle Avenue. Bellan.
slang, slang alltså. Slangbällan. Ni förstår vad jag menar. Så stod jag där i köket och sa till mig själv, herregud, vad är allt folk någonstans? Här är det tomt som en öken. Ja, när kameldrivaren är på holiday. Vansinnigt tomt alltså. Så jag ropade ner, hallå, hallå, hallå. Men var bara ekot som svarade, lo, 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 lo. Gud, här är tomt, ont, ont, ont. Ja. Men till slut kom jag på det att vi är inte öppet ikväll. Ja, det känns mycket effektivare när man kommer på det själv, menar jag. Slippa stå där och grunna. Det finns inget värre än att titta på folk som står och grunnar. Det är så vansinnigt ineffektivt. Om ni förstår vad jag menar. Nej, så jag blir hemskt glad faktiskt att jag kom på det själv. Slapp att springa och ringa och allt. Ja, vad hade det hjälpt i så fall? Jo, då slog mig tanken nummer två. Att tankarna slår ju varandra ofta. Det tänker, intressant. Om man säger det plötsligt, man tänker på en sak så här, herregud, jag har ingen aning om vad jag tänkte på att få in på nästa tanke. Plötsligt har man inte med själva övergången, utan det rusar liksom genom någon slags laser eller strömmar, eller jag vet inte vad det är någonting. Ja. Säkert intressant att forska i. Ja, för den som orkar. Jo, då slår man tanken nummer två att, ja, jag sitter väl där uppe på tv-huset antagligen. Så jag sa till mig själv att, Yngve, nu tar du det långa benet och bara dyngar upp på ryggen. Berätta om någonting, ta inte hänsyn till något, utan bösa på bara. Ja, visst. Och jag hörsammade där. Så jag flög ut genom dörrarna som skjuter ur en kanon. Och rusade genom parken där nere och kvistarna slog mig i ansiktet. Swish, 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 swish. Men jag sprang på bara, keep on running. Swish, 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 swish. Alltså det... Jag kände mig ungefär som Snövit i filmen, ni vet, när grenarna blir levande skulle omfamla och strypa. Jag sprang på som en garning. Don't look back, keep on running. Swish, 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 swish. Och så hade byggat på en vattenpöla ute så jag bladdes blöt på byxan. Men som tur är så torkar ju skevbjott fortare än bomull. Nej, jag står här och funderar på... Har ni bitit en blöt yllekofta någon gång? Gör inte det, det är uvräckligt! Jag gjorde det en gång av misstag, jag trodde det var fårikål. Ja, det som är så gott... En del människor de tycker att fårikål smakar kofta. Det tycker inte jag. Jag tycker mer att du har en dragning åt cardigan. Den som man knäppte. Förresten, har ni tänkt på det? Vad mycket material det finns egentligen. Det är, alltså, man tänker nästan aldrig på det egentligen. Alltså, man tar på sig material, man tar av sig material. Man sätter sig på en stol, det är trä, det är material. När man går ner på stan, man ser en spårvagn, det är material. Visst, du bara jobbar med handtag i bakelit och grejer. Och så tänkte jag, det kan bli skajare, och skydda själv. Det är liksom material hela tiden. Det flyger förbi någonting, då är det en svan kanske då. Det är alltså djuriskt material, alltså material fast vansinnigt intressant. Ta gärna en eftermiddag och sitta ner och fundera på det, för det ger ganska mycket faktiskt. Jag vill inte sitta så länge, jag kan ju börja. Men, kan ju börja med 10 minuter och så kan man ju bygga på det efterhand. Jag menar, det är ju upp till vad var och en har i övrigt att göra. Jag tänker ofta på det. Material, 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 material. Alltså ibland tänker jag så mycket på det så jag blir så trött så jag måste gå och lägga mig en stund. Aha. Och så går det lättare sen när man springer på det med nya krafter. Så att... Jo, här förleden. Ja, här förleden, det är förra året jag pratade om. Så hade vi extra hjälp i köket. Hon heter Ester och hon hade en papegoja som heter Polly. Så jag brukar kalla henne för Polyester. Apropå materialdiskussioner menar jag, som vi ändå var inne på. Ja, Ester. Alla tider. Alla tider.
Alla tider. Papegojan kände jag inte så noga, men hade säkert sina ljusa sidor. Åt väl frö antagligen, om man tänker på matsidan. Alltså. Men jag hade en god vän en gång, han hade papegoja, den åt också frö. Eftersom det är samma familj, alltså skroppelarie alltså. Men problemet med den gojan var att den var lite ding i huvudet, så han kallade den för fröding. Ja. Alltså en del människor har ju lite underlig humor. Det är liksom bara någonting man får sluta och leva med. Ja, eller låtsas att man inte hörde det. I så fall så bara fortsätta på det man höll på med. Vad det kunde vara, om den här vissla eller... Men vilken säsong vi hade förra säsongen. Herre, du milde till vilken säsong vi hade. Vi hade så mycket gäster. Vi hade gäster både på längden och på tvären, för jag får säga. Jag sa det också. Men för att visa hur många det var, men ja. Vi hade stora gäster, vi hade små gäster. Tänk, ibland hade vi så vansinnigt stora gäster så vi fick ta in dem i två omgångar. Nej, det fick vi inte, jag bara skojade. Nej, vi har inga möjligheter till det. Jag vet inte vad man gör heller, så det är bra. För jag har ingen utbildning på det. Men små gäster, det hade vi, det kan jag säga. Tänk, ibland hade vi så små gäster att man kunde knappt urskilja dem med blotta ögat. Såg ut som mjäll. Men jag som har varit så pass länge i branschen, jag såg skillnad direkt. Det är inte mjäll, det är en gäst. Och hade man tagit fel i jord, inget var bara borsta bort. Så det gick in i det stora hela. Oj, vad min mamma skämdes när mitt yrkesval bestämdes. Mitt i natten föddes jag, och mitt första ljud, det var en stark och ljudlig stämma som genom mörkret tränger. Ska det vara någonting mer innan vi stänger? Och allt från denna sena natt, jag lidit mycket fin för att jag varit folk till lags, men inget fått tillbaks. Det ni anser jag förtjänar, det kan jag gärna ta. Men då så svarar alltid folk att något ska lula ha. Aj, aj, oj, oj, jag hämtade mamma sprang. Aj, aj, oj, oj, vi lekte restaurang. Jag dukade på köksbord och satte fram porslin. Tranchera, servera med en förnumstig min. Då ropar mamma stopp, så vackert du dig för. En riktig charmör, jag tror jag dör, du ska bli servitör. Ja, jo, så det var mammas idé faktiskt. Så jag började nere i Haga på Bengtas café och springa med pålägg. Ja, brödskiva var under naturligtvis. Det säger sig själv. Nej, jag var sådär smörgåsnisse. Varför heter smörgåsnisse? Jag har ingen aning om, men förmodligen heter väl den första urnissen. Han heter väl Nils, antagligen. Eller Nilsor, om det var länge sedan på Island och sådär. Nilsor, kom hit med en smörgåsor. Kanske det lät av den tiden, jag vet inte. Men jag hade lite bekymmer i början faktiskt. I början av min bana, jag fick en konstig bana. Allt som det fanns hål ut i kunde jag i låta bli. Så jag var där och pilla, nyfiken som attan. En gång lossade jag en skruv så allt rann ut på mattan. Men det blev mycket värre sen, för alldeles vid diskbänken där stod en rolig sak med hål både fram och bak. Och innan jag hann blinka med båda ögonen, med pillesnoppen fastnar jag i potatisskalaren. Aj, aj, oj, oj, jag fick en konstig blick. Aj, aj, oj, oj, jag genast sparken fick. Nu frågar man ängsligt om vattenskvalaren. Och vad hände med den där potatisskalaren? Potatisskalaren, jag ska säga som det är. Det slutade med att det blev så att hon fick sparken med. Ja. Det är en bedrövlig historia, jag vet. Men det behöver ju inte svinga vidare medan om jag absolut inte vill, alltså. Men i så fall kan jag inte tvinga er. Jag hindrar er.
Tack för en dejlig dag. Tack för allt välbehag. Tack för allt smått och stort. Nu är det gjort. Tack för en sista dans. Tack för din stråleglans. Tack för allt fint och rent. Nu är det sent. Tack för lite allvar och pjat. Tack för vår älskarsnatt. Tack för allt det vi har drömt, mens allt var ömt. Håll runt om min hals, dans en stille vals. Vi visker tack for alt, tak for alt, tak for alt. Læg dig mod mit bryst, blund hvis du har lyst. Vi visker tak for alt, tak for alt, tak for alt. Tak for en dyrbar stund. Tak for et kort sekund. Tak for vår tosomhed. Men intet varer ved. Tak for vårt tidsfordriv. Tak for vårt korte liv. Tak for alt det vi blev. Nu kan alting ske. Ingen værner dig. Put dig ind til mig. Vi visker tak for alt. Tak for alt. Tak for alt. Glæde eller gråd. Vi er i samme båd. Vi visker tak for alt. Tak for alt. Tak for